Jag heter Emma Gustafsson. Simhall. Emma, mörkt hår, fläta ner till ryggen. Svart baddräkt, svarta simglasögon, krålar i vattnet. Hur länge har du simmat? 4-5 år. Vad är det bästa med simning? Att simma, krål, fjäril och bröstsim, och det är sim. Är det svårt att simma? Det är inte jobbigt. Det är enkelt. Hur ofta simtränar du? Jag simmar tisdagar och torsdagar. Vad behöver man tänka på när man simmar? Man ska inte stå på botten. Man ska simma så vanligt. När man simmar så man inte krockar. Varför började du med simning? För att jag älskar att simma. Hur ser ett simtag ut? För samman handflatorna, sträcker ut dem framför sig. Sträcker händerna ut åt sidorna och bakåt. För att det man måste göra. Man måste göra det. Varför då? För att annars får man ont i armarna. Vad är simning bra för? Det är bra träning på mina kroppar, ben och armarna och fötterna. Vad är det du alltid säger när du tränar? Andy, ge upp! Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.